Okay, Nisar min huarm va? Iya. Va bro. De idag vi ska ha division med bro. Okay. Igår så vi att om vi har A genom B multiplicerar med C genom D, då multiplicerar vi bara täljarna AC dividerar med BD. Alltså vi multiplicerar också nämnarna. Okay, division av bråk är ungefär lika. Det finns bara en trick vi ska göra. Så jag skriver A genom B dividerar med C genom D. Så just nu är det division. För att kunna utföra den här räknesättet, vi måste byta platsen på den här delen. Byta platsen så A genom B, D genom C. Okay? Vi byter platsen, men samtidigt ändrar vi också division till multiplikation. Okay? Så när vi dividerar, vi byter platsen och sen multiplicerar vi. Så blir det AD dividerar med BC. Okej, exempel. Så har vi 1 genom 2. Är en halv dividerar med 8 niondelar. Så vi byter plats på den här. Som jag har sagt där uppe så har vi en halv. Multiplicerar med 9 åttondelar. Okej, så har vi 9 16 delar. Ja. Fråga hittills. Är det lätt? Säg någonting. Ja, det är lätt. Det är lätt. Vad bra. Jättebra. Vad säger andra då? Det är så blyga. Okej. Jag lyssnar. Ni lyssnar. Jag okay. Tror jag fattar i alla fall. Ja, ett till exempel. 3/5 dividerar med 4/6. Nej. Det blir 3/5. Vänta. 5/6 säger vi. Nej. Förlåt. 6/7 egentligen det är den som jag tänkte. Okej, då byter vi platsen. Så har vi 3/5 multiplicerar med 7/70. Vad heter det? 21. 30 del. Är det rätt då? Ska vi förenkla den? Ja, vi måste förenkla den. Jättebra. Okay. Det finns två sätt att förenkla den som vi har sagt förut. Den här kan vi dividera med 3 och den här med 3. Så det blir 10 delar. Eller man kan göra så här. Vi har 3 multiplicerat med 7. Och sen vi har 5 multiplicerat med 3 multiplicerat med 2. Alltså 6 är 3 gånger 2. Och sen ja. Den blir 1. Och då har vi 7/10. Ni får välja vad ni vill. Men jag vill inte att ni skriver 21/30. Trettiondel menade jag. Jag vill inte att det är svaret. Svaret ska vara 7/10. Okej. Mer.
Fem och nio delar gånger ett och två delar. Precis, multiplicerar med en halv. Därför att vi har osynlig ettan där och byter platsen så blir det fem åttondelar. Roger, hittills. Kan vi förenkla svaret? Nej, inte denna gången. Inte denna gången. Varför kan vi inte förenkla? För att det ska inte innehålla decimal, eller? Ja, vi ska inte ha decimaler. Yes. Okej. Okay. Ja. Mer exempel kanske? Ja, tack. Att i andra kommunerna tänker tre saker som den här personen är bra. Så nu tycker att den här familjen är en sen part av att de här tre sakerna ska vara. Vi kan välja Kan du stänga mikrofonen? Snäll. Tack. Jag kan väl. Kan väl skydda då. Okej. Ni får räkna den. Två minuter. Blir ni? Nej, ni ska räkna det själva. Två minuter. Jag kommer tillbaka två minuter. Okej. Det bara regnar. Okej. Okay. Två minuter har gått. Svar. Svar. Det blir 950 delar, 5 delar. Nej, jag vill ha svar. Just nu jag vill ha svar.
Nick. Ja. Ah. Jag har kommit in 21, 60, 61 del. Jag kunde inte förenkla mer. För att du kan 61, inte förenkla mer. För att jag ska ha komma tecken och sånt. Ja, 61 är ju primtal. Jag fick okay. Samma svar. Ja, de andra då. Okej, vi gör allihopa. Ja, kom helt. Här... 100, jag sa 175 femtedelar. Femtedelar. Ja, ah, femtedelar. 50, okej. Ja, 50, ja, 50. Mm. Vad sa du, Johanna? Jag hade räknat helt fel. Okej, ja. De andra... Nej, okej. Okay. Då är det här 9 femtedelar, eller hur? Mm. Multiplicerar där. Då har vi dividerat med 37. Tiondelar. Sen har vi 9 femtedelar, multiplicerar med 10, 37 delar. Antingen ni gör på det sättet 90 37 5 35 1585. Antingen ni gör på det sättet eller ni gör på det här sättet 9 multiplicerar med 5 gånger 2. Och det här är ju 5 multiplicerar gånger 2, inte gånger 10. Eller 5 multiplicerar med 37. Då har vi den blir 1, så har vi 18 37 delar. Och det måste vara den här. Om ni räknar med 5 så kan jag tänka att det här är också 18 och det är 37. Ja, det var inte så lätt som man tror. Jag har räknat till. Jag har ja. Kommit till att jag har skrivit ner i nämnare 37, men ytterligare jag har skrivit 7, det är därför jag fick fel svar. Men jag har gjort samma. Ja, nu ser jag att det är jag som har gjort fel. Förlåt. Det är bra. Det är bra att någon rättar mig. Det är jag som har som har gjort fel. Jag ska bara ta bort allt. Det är jag som har gjort fel, Jamil. Du har skrivit 7, sa du? Ja. Okej. Okay. Ja, jag har ju skrivit 10. Nej, du har skrivit 7, sa du? Ja. Nej, det blir rätt. Jag har gjort rätt. Ja, det var rätt. Jag gör rätt, men jag när gånger, det bytte inte plats. Aha, du bytte inte plats. Ja, det är ju ett vanligt problem. Ja. Det är vanligt problem för många, den här. Mm. Mm. Ja. Okej. Okay. Mer frågor? Kan du ge ett exempel till? Ja, jag ska ta ett exempel till. Jättemånga exempel om man säger så. Nej, skojar. Okej, okay, ni får göra det här själv. Två minuter.
20 niondel svaret. Så det är 20 niondel. 20 niondel. Ja. Okej. Okay. Ibrok form eller blandad form. Nej, ibrok form. Ja, det här är ibrok form. I blandad form. Jag har inte gjort i blandad form. Okej, vi får göra det sen. Andra. Jag har räknat 2,2222 och så vidare. Bara två. Vad hände där? Det betyder att du har ju använt min räknare. Alltså gör så här. 2,2 delar med 3. Det blir 0,9. Och gånger 3. 0,3. Det blir 2,22. Egentligen jag tänkte det 2,22. Men det kommer hela. Men det fortsätter hela tiden. Det kommer 2,2,2,2. Ja. Men räknade du med hand eller med miniräknare? Med hand, men med bägge två. Nej, det kan du inte använda med miniräknare där. Tyvärr. Okej, okay. Yes. Okej, okay. Berätta, Jamil. Två tredjedel delar med 0,3. Den blir 3/10. Precis. Ja. Jag tar bort den nu. 3/10. Jättebra. Och sen vi, när vi dividerar, ja, multiplicerar dem, vi byter plats. Så blir 10 uppe och 3 ner. Så ja, det blir 20/9. Niondelar. Jättebra. Okej. Okay. Det är jättebra. Ska bara. Men hur ska vi vända det till blandad form? Jag glömde. Blandad form. Okej. Okay. Oh. 20 dividerat med 9. 2. Och resten? 2/9. 2/9. Okej. Okay. Tack. Fattar du, Jamil? Ja. Ja, därför att 9 gånger 2 är 18. Så du har 2 som är resten. Yes. Jättebra. Fattar ni nu hur man omvandlar från broktal till blandad form? Ni andra? Jag har inte förstått bra, men lite. Okej. Vi kan vi göra så. Vi repeterar den. Till exempel vi har 16/5. Det blir 3. Ja, det blir 3. Därför att du ska tänka på 3 efter resten. Du ska tänka på division. Och sen 3 gånger 5 är ju 15, så det finns ett som är rest. Ja, en femtedel. En femtedel. Därför är det bara en. En femtedel, säger man. Nej, kanske fel. Vi ser. Två då igen. Fortfarande. 10. Och en delar. En 10. En två delar. En halv. Ja.
Ja, en halv. Det är speciellt med två. Man säger en halv. En halv. Ja. Ja. Yeah. Det är fem. Det är fem. Sen resten. Tre. Fjärdedelar. Fjärdedelar. Okej. Okay. Mm. Ja. Då har vi repeterat den också. Okej. Okay. Kanske sista exempel nu då. Yeah. En minut. Tjugosju delat med 27. Tjugosju åttondedel. Åttondedel. Okej, vad står ni? 27 åttondedel. Okej, 27 åttondedelar. Okej, hur blev det? Det finns osynlig ett. Okej, så vi har tre genom ett. Och sen vi byter med. Nio. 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 Åttondedel. Åttondedelar. Så har vi 27 åttondedelar. Eller i blandad form? 3. Det är 3. Ja. Och resten? 3 åttondedelar. Åttondedelar. Okej. Okay. Tycker ni att det är okej nu? Yes. Ja. Mm, vad säger andra? Ja, vi håller med. Ja, det fick ni grepp nu, va? Ja. Mm, ni fick grepp nu. På den där multiplikation. Multiplikation är lite